Ja, så det var då sitter det bäst. Nej, men det är inga gamla här. Men de gör alltså de håller på och sen det är ju det är lite sortering av IKEA omarbetningar så köpte jag lägenheten där nere. Jag var en betalning. Ja. Så är det han? Ja, han heter han. Ja, han är en han är rätt så driftig, tror jag. När till små han tog livet ut över järnvägen. En brunta sumpa och kastade upp. Det blir slut med en gång. Du slapp regnet då när du körde upp. Ja, det gjorde jag hemma idag med. Det regnade ju jävlar på ett. Ja, ja, det är inte så här. Klämmer sig där. Här uppe sitter ju. Har han lite luft här, det äter hon nu. Ja, jag såg det. Ja, det var det jag tänkte mest på. Ja, det var bra. Ja, det var bra.